Swish, kort och kontantfria butiker. Ja, svenskarna har slutat använda kontanter i rekordfart. Och samtidigt så kräver regeringen i en ny lag att alla banker ska erbjuda kontantservice. Vad ska egentligen hända med våra sedlar och mynt? Den här frågan diskuteras på ett riksdagsseminarium idag och även här i Nyhetsmorgon. Vi säger god morgon till Karin Johansson, vd Svensk Handel, Björn Eriksson på Kontantupproret. Som du startade för 5 år sedan, Björn, varför är det så viktigt att behålla kontanter i vårt samhälle? Ja, det är lika viktigt som i resten av världen. Det kommer inte funka annars, för de här digitala lösningarna är sårbara. Vissa kan inte använda dem. Går det åt helskotta som du gjorde förra veckan med Swedbank och annat, då är det ganska skönt att ha ett bra alternativ. Samtidigt är det väl många som också tycker att det är väldigt smidigt med de här betaltjänsterna digitalt och så. Vad är liksom det största problemet? Nej, men jag tycker det är jättebra. Jag använder det själv. Jag swishar också. Men det är det där alternativet som är viktigt. För om det där slås ut händer det saker. Och sen har du alla människor som inte kan använda det. Så det är både den där krisen som kommer att komma och så att säga, att ha ett slags alternativ. Så vad som nästa steg där kampen kommer att stå, det är ute i detaljhandeln. Det vill säga när vi nu ålägger bankerna att ta hand om det här, så har man ju rullat över ansvaret för handeln att utan ersättning ta hand om oss kontanter, om man får säga så. Och det är klart att stiftar man lagar om att man ska kunna ha kontanter och handeln inte tar emot det, då kommer det ju inträffa både det ena och det andra. Och vissa länder, ganska många, är på väg att lagstifta att det är ett obligatorium. Riksbanken är på väg åt det hållet till exempel. Ja, vad säger du, Karin? Nej, jag ska säga att väldigt många butiker tar idag kontanter. Om du går in i en matvaruaffär så är det i princip alla butiker som tar kontanter. Och utav övriga butiker så är det 8 av 10 som tar kontanter. Så att det är fortfarande en absolut majoritet som tar kontanter. Men det rör sig men jag tror också det är viktigt att komma ihåg att som handlare så vill man sälja sina varor. Och man gör det kunden vill göra. Vill kunden betala med kontanter så försöker man i allra största utsträckning. Och samtidigt kan man ju komma in i butiker där det står. Absolut. Vi är en kontantfri butik. Absolut, visst är det så. Men det enda land i hela världen som har kommit på den idén. I andra länder, och det är det Riksbanken betonar, kan man inte kunna använda ett legalt betalmedel? Har man rätt att säga nej till det? Och det är den frågan tror jag som kommer att komma upp. Kombinerat naturligtvis med om konsumenter börjar införa bojkotter och allt vad det kan vara. Jag hoppas vi slipper det, för att i själva verket är det lite synd om handeln. När bankerna kapitulerar, då får de sköta jobbet gratis. Så att det här är lite ett offer samtidigt, enligt min uppfattning. Är du ett offer? Ja, nej, men man kan väl konstatera att det kostar väldigt mycket att hantera kontanter. Och vi har säkerhetsfrågan dessutom. Ja, men det kan vi ju konstatera att rånen har ju blivit i princip obefintliga i butikerna idag. Man går inte in i en butik för att råna den på pengar. För det, och det är klart att varje person som sitter i en kassalinje som slipper den utmaningen och det hotet, det är naturligtvis en mycket, mycket, mycket tryggare arbetsmiljö. Och vi ska komma ihåg att facket driver ju också på den här frågan att vi ska ha kontantfria butiker. Men detta är ju lite en sanning med modifikation. För det är klart man inte rånar ett ställe som inte har kontanter, då har man ju hål i huvudet. Utan vad det handlar om det är att bedrägerierna stiger lavinartat med ID-kapningar och annat. En gammal människa kan bli av med 2000 i handväskan på ett ryck. Nu blir man av med allt man äger och har om man lyckas komma över koderna. Så brottsligheten går uppåt något dramatiskt i Sverige totalt sett. Även om rånen av banker av naturliga skäl närmar sig noll. Men jag tänker, hur ser ni på Svensk Handel på utvecklingen? För det känns ju ändå som att det går mer mot kontantfritt. Absolut. Inte tvärtom. Det är ungefär var tionde köp idag som sker med kontanter. Så det är klart att visst är det andra betalningsmedel som man använder. Och vi tycker väl från handels sida att det är väldigt positivt att vi har alternativa betalningsmedel. Det är vi inte alls emot. Och vi kan också tänka oss att leverera eller hantera kontanter i butikerna framöver. Men det är förenat med så höga kostnader idag så att tycker man från det offentliga att man ska ha kvar kontanterna, då får man kanske också vara med och betala för den typen av infrastruktur. Vi får ju då betala för att få en växelkassa. Du kan vara tvungen att åka så långt efter det att den här nya lagen då träder i kraft, så långt som 2,5 mil för att lämna iväg din dagskassa. Så det är klart att det är förenat med både säkerhetsrisker
och kostnader. Men samtidigt är det som så att det är det enda land i hela världen där det inte är självklart att betalningssystemet är någonting som åvilar en. Så att jag tror att du har medlemmar, det är vår klara bild av två kategorier. En, de stora kedjorna, de vill bli av med det här för de vill lasta över kostnaderna på oss konsumenter. Sen har du alla stackars små handlare som nu tvingas göra det här och gråter och ringer oss och klagar över allt elände. Så du har en dual situation enligt min uppfattning, och du har väldigt många små handlare som är livrädda för det här. Ja, jag skulle säga att en stor handlare vill också betjäna sina kunder på det sättet som kunden vill bli hanterad. Så att, jag tycker nog inte att, det är, att man kan se några stora skillnader mellan stor och liten. Det kan vi. Det kan du. Men, och jag ser ju också att även i större butiker så har man kontantfria kassalinjer. Absolut. Men det innebär ju inte att du inte kan betala med kontanter i butiken. Men nästa steg blir ju då att man bemannar den där som har kontanter med en person. Och sen har du 10 ställen du kan jobba kontantfritt. Så vad man gör är att man medvetet vrider konsumenten åt det hållet. Eftersom jag själv använder kort tycker jag det är utmärkt. Mm. Men varför ta bort det för de som står utanför? Ska det vara ett samhälle där vissa inte kan vara med? Ska min morsa under ett år få vara med eller inte? Hon klarar nämligen inte kort. Det är massor av sådana frågor som gör att staten måste ta ett samlat grepp, tycker jag. Mm. Ja. Det offentliga, som jag sa, återigen får vara med och betala om man tycker att det här är viktigt. Mm. Det sista ordet är nog definitivt inte sagt. Definitivt. Tack så mycket för att ni kom hit båda två. Tackar.